Vi har en sån här bra båtmansåker som vi brukar gå på. Ja, ja. Och sen kan man även gå ner en sväng till vattnet där och kan lätta i stranden. Oj, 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 oj. Ta det lugnt. Ja, hon är mycket vitare. Gud vad de känner igen varandra. Ja, så du det. Gud vad roligt. Oj, oj. Lika på huvudet ser man. Mm. Så att Hilda kommer att bli lika mörk som Ebba.